Tja internet. Nu tänkte jag faktiskt göra min första videoblogg på den bloggen ever. Ja, jag tänkte göra första blogginlägget här i badet. Eftersom att det känns som det mest avslappnande placet att göra det på faktiskt. Och ämnet jag tänkte prata med er om, det är en grej som jag snackade med min kompis Lukas om för några veckor sedan faktiskt. Och jag har fortsatt tänka på vad vi sa då, för att det var så jävla spontant och roligt faktiskt. För vi säger att djur är så komiska, de är så simpla, de är så, ja, vad ska man säga, de är inte som människor helt enkelt, de är inte intelligenta, de tänker inte. För att, ja, exempelvis kråkor, de är simpla, för de samlar, nej skater är det nog, ja, skater. De samlar på saker som glittrar, liksom, glimmar, silver, eller bara saker som ser ut som silver, kan vara plast, liksom. Och det tycker vi är jättesimpelt och jättedumt och fånigt och naivt. Men vi människor, vi samlar på, eller vi har värdesystem som går ut på guld. Och det är en sten som glimmar. Och vad den har för värde och vad den gör i världen skulle jag jättegärna vilja ta reda på. Alltså ifall den botar cancer eller ifall den ger alltså ett halvt gram guld kan ge 50 kilo mat om man bara häller lite vatten på det. Eller alltså något sånt, om det finns något sånt som guld gör, berätta det för mig. Om inte så är vi exakt lika korkade som kråkor liksom. Eller hur?